Hej och välkomna till Skata Sweden. Nu ser vi Erik som stretchar i bakgrunden. För han ska nämligen windsurfa för första gången i år. Vad har de lurat på mig? Aldrig windsurfa för en stort seger förut. Drake! Nu får du dra härifrån. Show me your skills. Drake! Det ser faktiskt otroligt bra ut. Ja, nu kommer du få bada i alla fall, Erik. Vi måste ta windsurfingen next level. Vi kör två på en. Nu har vi surfat klart och ska bada lite, så vi kör lite utmaningar. Till varandra, Erik. Ja. Jag utmanar med ett magplask. Nej, fan, nej, aldrig i livet. Ah, skämtar han? Nej! Varför ska jag göra det där? Det var sjukt snyggt faktiskt. Bra gjort. Tack. Ja, nu är det du. Ja, du kanske hinner runt på det. En och en kvart framåt volt. Nej, men okej, okay. En och kvart! Oj, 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 det här är otroligt! Det där var snyggt! Skadad! Nej men shit, du blöder ju hela ansiktet! Du blöder ju hela munnen! Nej men då! Nu ska vi göra någonting som är så här, liksom går emot allting. Bakåtdyk! Nej! Vem? Aldrig i livet, nej! Varför? Magplask var såhär, okej, okay. Det här är inte okej. Okay. Ja. Om man gör det bra så är det ju lugnt. Ja. Oh, nej! Du har 3 sekunder på dig. Okej, okay, är du beredd? Nej, det är jag okay. Inte. Ett. Vad gör du? Två. Nej. Tre. Kör. Oh my god! Ja! Det var ju mot min vilja, jag kunde inte göra något annat!